Vad kände du för det här uppträdandet? Hur var det? Det var jätteroligt, alltså hur roligt som helst. Skön publik och bra energi överlag, så det är bara jätteroligt verkligen. Bara tacksam att man får vara här en sån här dag. Solen skiner och allt uppe. Eller nu försvann det lite, men den sken förut, så det var positivt. Du, då har du lite idrottsbakgrund själv? Precis, gammal fotbollsspelare. Jag la av det förra året i augusti. Och sen innan det så har jag ju han är spelat i ÖSK, Degerfors och sen ett tag på Island också. Så det finns lite i bagaget. Vad betyder idrott för dig? Otroligt mycket. Det är väl lite detaljer som har tagits upp idag. Det här med gemenskap och lagkamrater och laganda. Det är så mycket man lär sig. Och tack och lov så fick jag med mig det under uppväxten och spela fotboll. Det blev av en del av en själv liksom. Så det betyder jättemycket för mig, och än idag så sitter jag och tittar på fotboll och håller koll på resultat och sånt. Så det finns kvar. Vad har du för lag då? Barcelona har jag, garanterat. Och sen så kollar jag mycket på ÖSK och Degerfors då. Det är de som ligger närmast också. Du, när vi pratar om det här med idrott och barn och miljön och sånt där. Vad för dig, vad innebär det att vara en bra kompis? Det är alltså samma sak som en bra lagkamrat, att man ställer upp och man ser varandra och har respekt för varandra, och det är liksom så här, tar hand om varandra och se till framförallt att man har kul tillsammans. Så det är väl egentligen att må bra och göra det man älskar. Det är otroligt viktigt. Kan du se några paralleller mellan musiken du håller på med och idrottandet? Oja, folk tror ju bara för att man har bytt liksom från musik till, eller från fotboll till musiken, och att man liksom står där och frontar, så står man helt själv. Men jag säger, det är exakt samma principer som det är inom lagidrott, att jag har musiker bakom mig. Det är mitt team. Jag har liksom ibland i vissa tillfällen stylister som hjälper till och producenter. Så det är ett lagsamarbete där med. Även när man sitter och skriver låtar så kan man ju sitta liksom 3-4 stycken ibland. Så man är ju aldrig ensam. Så det är, lagsamarbetet fortsätter ju på så sätt. Men det är kanske väl det att man får en mer lagkaptensroll inom musiken på så sätt. Och du, var bara en sista sak här. Vad tyckte du om publiken idag då, barnen här? Supergulliga. Ja, men det är så fantastiskt att bara komma ut i sådana här ställen där de har energi, bjuder på sig själva, dansar, tjoar och stimmar. Och det är otroligt tacksamt som artist att få stå där uppe och bara så här, se deras glada ansikten. Så det var grymt.